Åh, nej. Inte en hängbro. Inte en hängbro. Ja, jag hade nog tyckt det var lite värre om det inte fanns någon hängbro. Aj då. Typiskt att den gick sönder just nu. Jag är ganska säker på att den inte gick sönder av sig själv. Låt mig använda min nya antidimkikare. Vad gör vi nu då? Jag har rep. Och jag har dunderhonung. Men det hjälper ju inte. Om jag kastar över repet kommer du bara glida ner igen. Dimman lättar. Vi har en väldig tur. Tur? Jag har lösningen. Hela idén är att Skalman ska sätta fast repet nu. Så att du och jag kan klättra över ravinen.